Då ska jag visa att den här punkten ligger på båda de här rätta linjerna. Och Då är det så här att de här rätta linjerna kan ju vara olika. Det behöver ju inte vara samma rätta linje. Så jag vinner ingenting att skriva om den andra ekvationen till k-form och försöka jämföra de här och se om det är samma linje. Utan Det jag däremot använder mig av det är den här punkten. här. Så den här punkten minus ett den ger att X-värdet minus 1 ger y-värdet 4. För den här punkten är just när x är minus 1 så är y 4. Och sen då om jag sätter in x-värdet här i den första rätta linjens ekvation, så ska jag kunna bestämma att y-värdet är 4. och likadant om jag gör likadant i den andra rätta linjen. Sätter jag in minus 1 som x så ska jag kunna räkna ut att y är lika med 4. Kan jag göra det så ligger de här, den här, den här punkten ligger då på linjen. Så då sätter jag igång. Jag sätter då att y är lika med minus 3. Multiplicerat med minus 1. Sådär, plus 1. Minus gånger minus är plus. Så det här blir tre plus 1 som är 4. Så y är lika med 4. Och sen gör jag likadant här. 5 parentes. Minus 1 ut parentes minus Likom med minus 17. 5 gånger minus 1 det är minus 5 minus y. Lika med minus 17. Sen har jag minus 3y så jag adderar 3y på båda sidor så får jag att minus 5 är lika med 3y minus 17. Och sen då adderar jag 17 på båda sidor minus 5. Adderat med 17 är lika med 3y. Minus 5 plus 7, det här är 12. Dela med 3 på båda sidor. Fyra är lika med y. Och alltså, eftersom eh, x lika med minus ett blir fyra i båda fallen måste punkten ligga på båda linjerna